Den typiska Gudrun-kunden är naturligtvis en kvinna. En kvinna som egentligen vet vem hon är då, och tör att stå för det. Det typiska med Gudrun-kunden är väl kanske att det inte finns någon typisk kund. Ja, så jag tycker inte att det finns någon typisk Gudrun-kund, utan jag tror att det som är den stora vackra grejen med Gudrun är att man får vara individ. Ja, min kund är ju en färgstark och stark kvinna, tror jag man kan säga, inom den humanistiska sociala sfären. Har liksom konstnärliga intressen och gillar kontakter med människor, tror jag är jätteviktigt. Är liksom pratsam och glad och trevlig. Ålderslös, brukar vi säga. Jag tror att Gudrun har valt mig till färgstarka kvinnor. För jag jobbar som butikschef i en av hennes butiker. Och för att jag har gjort olika saker. Jag har bott runt omkring i världen och jag har haft mitt eget designföretag också. Så jag tror det är därför. Ja, förväntningar idag, det är, jag har inte så många förväntningar till idag, för det är min första fotoupptagelse. Så det blir, jag har bara förväntningar att det ska bli skoj. Ett råd till alla världens kvinnor. Tänk inte så mycket. Gör. Det började med att jag såg Victoria Bergsman, sångerskan i The Concrete, som hade ett par jättefina Kina-skor från Gudrun. Jag hade innan trott att Gudrun var liksom mer av ett tantmärke. Men så började jag kolla in grejerna lite noggrannare, så insåg jag att det finns ju hur mycket som helst, även för mig. Ja, det är ju en stor ära att få vara med i ett sånt här fint sammanhang. Jag tänker att Gudrun kanske vill att jag skulle vara med för att jag är ganska tydlig i vad jag tänker och tycker och hur jag låter och ser ut. Om jag ska ge tips till kvinnor över hela världen, så är det både ett väldigt enkelt och ett väldigt komplext tips. För att det handlar om att verkligen på djupet förstå hur vackra vi är. Var och en, oavsett ålder, färg, form, allt otroligt unika och otroligt vackra. Oh, jag är helt gudrunifierad, säger mina vänner. Jag har tyger från Gudrun, jag har intervjuat Gudrun, men jag har köpt hennes kläder och allt som har funnits. Så länge Gudrun har funnits så har jag handlat där. Man får blomma ut i sitt lilla väsen i alla de här kläderna. Hon har det som en basic, hon har blommit, man får vara färgstark, man hittar sin stil. Jag tror att hon har förstått att jag lever som jag lär. Att jag står för det som jag är i alla olika sammanhang. Att jag är inte förändrad oavsett om jag är i tv eller radio eller på stan eller i en jordkällare. Utan jag är Anja, och sen så gillar jag väldigt mycket att förmedla andra människor ut. Det är mitt kall. Och det tror jag hon också har, det kallet, att gilla människor. Det gängse modet med alla dess varianter och all den här hetsen runt att man ska liksom byta stil eller man ska ha det senaste och sånt där. Jag tror det är väldigt många som faktiskt tar avstånd ifrån det här över
mäktiga konsumtionssamhället och ser oss som ett betydligt mer stabilt företag och som också står för något långsiktigt, något som inte bara är någon sorts dagsländer. Jag heter Carola Magnusson och jag jobbar som ekokock och kreerar mat hela dagarna på ekologiska produkter så långt det är möjligt. Jag tror att Gudrun har valt mig för att vi har en sån samsyn på ursprunget, på hantverket och på varifrån saker och ting kommer. Jag tänker på maten, råvaran, och Gudrun tänker på bomullen i sin produktion. Och vi värnar båda väldigt starkt om hantverket i framtagandet utav det här från råvara. Och i det hela är det ganska likt. Och jag hoppas att det är därför hon har valt mig. Om jag skulle ge ett råd till världens kvinnor, oavsett vilka förutsättningar vi har, eftersom det är så blandat så är det så svårt att lämna ett enda råd. Men var du än befinner dig i världen, unna dig det naturliga. Det är precis det som naturen ger dig. Okonstlat, enkelt, unna dig det. Jag heter Rikke Lembeck och jag ska bli gartner, så jag är gartnerstudent. Ja, jag är ambassadör för Gudrun Sjödén i Oslo i Norge. Och jag är själv musiker, så jag skriver mina egna sånger och jag brukar då Gudrun Sjödéns kläder på scenen. Och jag trivs ju väldigt gott med de kläderna också, för att de är både behagliga och de är nydliga färgerna, så jag bär de kläderna med stolthet. Jag heter Eva Traoredalberg. Jag är agronom och jordbruksekonom och jag har jobbat som biståndsarbetare och som lantbrukslärare i Sverige i flera år. Jag hoppas att hon fortsätter att göra glada och bekväma kläder som gör att också vi kvinnor som är över medelåldern syns och trivs och tar plats. Det är viktigt det med. Yeah, my name is Claire Caldwell and I am an artist, pattern designer and a blogger. I've blogged about Gudrun Sjödén, the brand, and Gudrun Sjödén on my blog because it's just amazing, some of the collections and the patterns and the colours that come through, and I want to share it with people that don't know about Gudrun Sjödén. You know, I didn't know about Gudrun Sjödén until I came to Sweden. So all the people that are in England and in other parts of the world, I want to tell them, you know, and this is why I have my blog, to kind of share with people what I like, what I'm inspired by, and also my art as well and what I'm doing. The stuff that I create is meant to make people feel very happy, and that you can use colour to kind of colour your life almost, in a way. My suggestion to women all over the world would just be to be themselves and to find the thing that they love the most in the world to do and use that to express themselves and you know, as I say, just be themselves. Jag har ju haft och har kunder runt om i hela världen, från liksom Australien till Alaska till Grönland. Och ja, i många länder i Europa. Alltså så spännande kvinnor.